God afton mina damer och herrar och välkomna till Venedig! Jag heter Truffaldino och jag är i tjänst hos den ärbare Federigo Rasponi. Ja, eftersom magen alltid är tom, jag är alltid hungrig, så tog jag även en tjänst hos Florindo. Så nu tjänar jag två stycken herrar samtidigt. Men jag träffade Smeraldina, världens vackraste. Och hon är i tjänst hos Pantalone. Ja, vars dotter Clarice gärna vill gifta sig med doktor Lombardis son Silvio. Ja, och bägge mina herrar har tagit in på samma hotell som ägs av Brigella. Så att det är lite rörigt. Men ja, frågor på det? Den 26 november... Då går ridån upp för Dramatens livesändning i full HD. Direkt härifrån Dramatens stora scen. Hur det kommer gå? Ja, sådär.